Ja, vad är en val på slottet egentligen? Ja, uppenbarligen ganska mycket om man tittar här på Övernäs slott där 2010 års första studentval går av stapeln. Det är Landskrona som är först ut, därefter följer Ängelholm, Helsingborg och Klippan i en strid följd nästa vecka. Allt av det ser ni här på hd.se med bildspel, film med mera. Vi hör vad de har för förväntningar på kvällen. Det känns väl, det är någonting som man får göra en gång i sitt liv och det är någonting, någon gång man får känna sig fin och klä upp sig lite. Alltså, om man tar bara studenten en gång så kan man lika gärna göra allting som är med på noterna där. Vad kommer hända ikväll? Jag blir väl äta och dricka gott, ta lite lugnt. Det är väl lite dans också, antar jag. Och du har övat på dansen? Jag har försökt, men jag är inte så bra dansare. Men det går som det går. Då hänger du på dig och före? Jag får se hur det går.